Jag skrev ju alltid dagbok till musik när jag var mindre. Jag kunde inte skriva om det inte fanns musik med. Och sen utvecklade mitt dagbokskrivande, utvecklades till texter. Små dikter som började när jag var 12. Och så började jag spela piano när jag var 16. Och sen gick det bara... Sen var det bara eget. Jag kan typ 2 covers på gitarr. Resten är eget. Ja, men det känns som att i år så är Idol annorlunda. Eller jag hoppas på det i alla fall. Vi får se under resans gång om det finns plats för karisma och karaktär. Och personlighet. Jag tycker att det ska bli jättespännande att se. Min största fråga är väl egentligen, finns det plats för mig? För jag är här för att vara mig och jag hoppas att det finns plats för det. Jag tänker göra mitt bästa för att få vara kvar och vara Joy. Lycka till. Tack. Kom ut med ett leende. Vad blir det för låt? Egen? Ja, det blir en egen som heter Little Miss Youth. Little Miss Youth, so big and brave, but face the darkest forest. Miss Youth, so vulnerable, like a magic butterfly. Touch her wings gently, she'll never fly again. Touch her wings gently, she'll never fly again. She is beautiful, looking for someone to explain it all. She is critical, looking for someone to combine it all. She's changeable, looking for someone to explain it all. She's insecure, trying to figure out why try at all. Rakt, lätt och slätt. Du är en artist, men inte här. Du är för mycket art över dig. Så mycket art, för mycket konstnär. Du passar nog bra i den genren du gör. Och där fungerar det säkert jättebra. Men jag ser inte dig gå upp och sjunga I Wanna Dance With Somebody med Whitney Houston. Så du kommer bli tvungen att göra den här tävlingen. Kanske, eller den sån låt. Jag ser det med den där gitarren och det härliga som det är. Jag har funderat jättemycket på det här faktiskt. Och jag är ju som jag är. Men jag tycker det är kul att leka och sjunga. Jag tycker att det här Idol går ut på. För mig att hitta en artist som är unik, det är det vi letar efter. Och du är definitivt unik. Du är annorlunda, du är galen, lite knasig säkert. Mycket knasig, konstig, fast stil, kanske inte just här. Konstig stil, vilket är ballt. Så att det blir fel på ett rätt sätt. Har du något mer att spela? Eget eller covers? Någonting man känner igen kanske? Något som du kanske är tvingad att sjunga Idol, om vi säger så då? För det kommer inte vara dina låtar. If someone said 3 years from now you'd be long gone, I guess I just didn't know how. 'Cause they're all wrong, but they know better. Still we said forever and ever. Who knew? Fantastiskt, ja, det finns ingen tvekan i världen. Nej, men där var det klart. Tack. Jättebra. Okay. Hej då, tack. Anders var tveksam till om jag platsar i Idol, och det är därför jag inte har sökt i 5 år. Så jag hoppas att det blir annorlunda det här året, att jag faktiskt platsar. Det hoppas jag också. Kul. Jättekul.